All right, Viktor Drazovic, svensk mästare 2021. Varför är ni som vinner? Berätta. Alltså, det var ju alla matcherna var ju riktigt tight, så kunde ju lätt varit förlust nu, men ja, nice ändå. Vad ser du om din vinst där mot SK4? Nej, nice. Alltså, han är ju en tuff spelare även på en lite so-so day. Men ja, det var ju några good points, några good games också vill jag säga, så det var alltihop en bra elitseriematch. Vi kan ha ett riktigt skönt gäng här. Hänger ni mycket med varandra under matcher och efter matcher? Alltså? Några. Jag och Kevin typ hela tiden, men ibland så kör vi... Det här är Kevin. Kevin, in i intervjun. Han är vår pitbull alltså. Om du har han bredvid dig så är det ingen som... Så är det vinst. Vi måste se hans fade bara lite snabbt. Den är brutal alltså. Kolla på den. Sidorna bara. Alltså, shoutout till hans barber alltså. Wow. Vad fan heter han? En till frisör i Falkenberg. Gå och klipp i det. 120 spänn. Uff. Kevin, snabbt där. Varför är ni som vinner? Varför är ni bäst? Alltså, de spelade riktigt bra alla singlar faktiskt. Viktor Drazovic levererade, som vanligt. Nej, vi var helt enkelt bättre idag, men vi visste att det skulle vara tufft från första början, så, men det löste sig. Bra, nice. Grabbar. Ja. Vi hörs igen. In och fira nu. Yes. Tack, TP Open alltså. Tack Viktor, du kommer. Much love, TP. ATP Cup. Ja, jag ska rappa TP där också, du får se. Magiskt. Du, vi hörs. Tack Viktor. Kör hårt.